Hej och välkomna till detta digitala informationsmöte på IHM Yrkeshögskola. Jag heter Peter och ska försöka guida er igenom det här mötet och till min hjälp har jag David. Och vi jobbar med YH på IHM. Och idag nu ska vi fokusera på våra säljutbildningar. Och det är lite IHMs hemmaplan. Jag har utbildat säljare i väldigt många år och vi gör det väldigt framgångsrikt. Och nu har det blivit fler säljutbildningar och därav ett behov av att förklara skillnaderna dem emellan och att ni ska få hjälp att förstå till vilken utbildning kanske passar dig allra bäst att söka in till för höstens starter. Och bara lite inledningsvis kort säga vad är YH om det är någon som fortfarande undrar. Yrkeshögskola. Det är en heltidsutbildningsform och de här utbildningarna bedrivs platsbundet heltid på IOM. Det är gratis, finansierat av staten, det är CSN-berättigat. Och hela konceptet är oerhört framgångsrikt. Vid de senaste mätningarna så ser man att över 93% av de studerande som har en YH-examen med sig också får anställning i relevant bransch med den yrkesrollen man har studerat till. Och i de företagen som har beställt utbildningen från IHM. Så där finns en samverkan och ett samarbete från näringslivet till oss som utbildningsanordnare att få er anställningsbara genom den här utbildningen. Så det är häftigt och jag tänker inte gå in så mycket mer och prata om just YH. Vi hoppas att ni har en grundläggande koll. Nu snackar om våra utbildningar. Då har vi de här, Account Manager B2B, Account Manager Digital Solutions och Internationell Säljare. Tre olika säljutbildningar som delvis liknar varandra såklart, men det finns väsentliga skillnader och det är lite det vi ska bena ut så vi får bättre koll på det. Mm. Jag tänkte att vi skulle börja lite med varför har vi tre stycken säljutbildningar då? Varför finns det inte bara en? Och bakgrunden till det är ju att se att säljarrollen utvecklas väldigt, väldigt mycket de senaste decenniet egentligen, de senaste 10-15 åren. Och det är att det kommer mycket, mycket, mycket högre krav på en spetskompetens inom säljarområdet. Och även en viss då nischad kompetens inom det området som man bedriver. Sen kan vi också se att säljarrollen förflyttas väldigt mycket utifrån dagens medielandskap och utifrån hur dagens relationer idag sker. Så vi kan se att yrkesrollen säljare, som kanske mer idag kallas för en account manager eller för en business developer eller en customer success agent eller advisor, förskjuts väldigt mycket och genomgår en stor förändring sett till både medielandskapet men även också till hur företag gör affärer idag. Och hoppar vi egentligen in då i de olika utbildningarna så kan vi ju se att Account Manager, B2B, är den breda utbildningen som går igenom egentligen allting. Vi kan se att säljutbildningarna har vissa gemensamma nämnare. Det är olika försäljningskurser i alla tre stycken utbildningar. Och kopplat till alla säljkurserna eller försäljningskurserna så har vi ekonomikurser, vi har juridikkurser och vi har även affärsengelska kurser då, för att man ska få det bredare perspektivet men också det nischade perspektivet utifrån respektive utbildning. Och därför så skiljer sig också försäljningskurserna mellan de olika utbildningarna utifrån just att man ska få de specialistkunskaper som den yrkesrollen som utbildningen ska leda till har. Mm. Och account manager B2B kan vi ju se som en mer generalistroll. Du kommer kunna hamna på vitt skilda olika platser ute i arbetslivet när du är klar. En del kanske hamnar med att sälja digitala lösningar, men det finns också så många andra roller som det går att hamna i, så det är egentligen bara dumt att nämna någon för att då känner man att där finns egentligen inga begränsningar för var du hamnar inom sälj, företag till företag. Så mycket dina personliga intressen och vad det företaget har för behov dit du söker dig till såklart. Men om vi då går in på Account Manager Digital Solutions så har vi en lite viktig distinktion där mellan utbildningarna och
varför de finns, varför det är två olika utbildningar och vad som efterfrågas ifrån dem. Account Manager Digital Solutions, då ska du bli specialiserad på att förstå den växande techindustrin i Sverige idag. Tidigare kallade vi det mycket för IT-branschen. Det är liksom fler och fler företag som levererar digitala lösningar för att förenkla min och din vardag och de sysslorna som vi gör dagligen eller på arbetsplatser, på skolor, på sjukhus. Så levereras det hela tiden nya digitala lösningar, digitala plattformar. Det kan vara betalsystem eller olika kundsystem. Och det är ibland en väldigt komplex affär. Och där man då som säljare behöver vara en vägledare till att slutkund också hittar rätt. I vilken digital lösning ska vi plocka in för de här behoven vi har. Så där är en väldigt stor del som är kundförståelse och förstå egentligen hur vi ska kunna ta det här behovet, det här problemet till att också sälja in en digital lösning för att skapa affärsutveckling på olika sätt. Så studerar man den utbildningen så är det ju tanken då att man ska hamna i en sån roll både på sina LIA-perioder, att man kommer till företag som erbjuder digitala lösningar och att man ska lära känna den branschen och förstå produkt- och tjänsteutbudet som finns där då. Och slutligen också bli anställd i sådana företag som erbjuder digitala lösningar. Och det finns massvis med olika företag som vi samarbetar med kring detta och väldigt många har behov av just den här specialiserade kompetensen. Vad skulle du säga om, ja, mer om det? Hoppar vi vidare idag? Nej, vi kan hoppa vidare egentligen till internationell säljare business to business. Och här kan vi se att egentligen då 50% av Sveriges BNP består av export. Och därför blir ju också då internationell handel just för Sverige en väldigt, väldigt viktig marknad. Och därför ser vi också ett ökat behov av just liksom försäljning och affärsrelationen på en internationell marknad. Och är man då intresserad av den internationella marknaden, det kan vara mycket ut i form av just olika länder. Det kan vara mångkulturellt, det kan vara flera olika språk. Men också de tydliga då, distinktioner som finns just inom internationell handel. Och därför så har vi en utbildning just inom då internationell säljare, business to business. För att kunna förstå. Och egenskaperna och de specifika delarna här är just det att förstå den internationella marknaden. Kan mycket om juridik och olika typer av regler för internationell handel. Och just internationella affärsrelationer i det här fallet då. Och gemensamt för säljrollen så tänker vi att du bör ha ett väldigt stort personligt driv. Väldigt höga ambitioner. Vilja vara med och påverka mycket. Men att du också är liksom en självgående person och som vill vara med och skapa förändring och få till goda resultat. Vi ser ju de här rollerna, account manager, B2B, till att vara en person som verkligen vill skapa win-win-lösningar och se. Inte bara som man kanske tänker sälja rollen förr i tiden, att kränga produkter för att sälja för så stor volym som möjligt, utan att det handlar om så mycket relationella bitar idag. Det ska vara hållbart över tid och du som säljare är en nyckel där till långsiktiga och hållbara relationer där man bygger förtroende företag emellan. Så det är en stor dos av social förmåga och vara intresserad av olika människotyper och skapa nyttiga affärsrelationer som bör finnas. Och vi tror att du har med dig när du söker dig till de här utbildningarna. Mm. Och tittar vi just på yrkesrollsidan så är det ju så att det finns många olika titlar. Det finns många olika inriktningar. Vi skulle kunna någonstans inringa 3 stycken delar om man själv vill söka vidare lite på vilka företag är det som anställer de här personerna? Vad innehåller yrkesrollen och så? Och då kan vi se att en av de yrkesrollerna som man blir är account manager. Den annan del är då business developer.
Och den tredje är inom customer success. Det kan vara customer success agent, det kan vara customer success advisor. Men sen utifrån de här tre titlarna så finns det väldigt många olika andra titlar som är relaterade till de här tre stycken benen, kan vi säga. Bra. Ja, vi hoppas att ni med den här informationen klarar och lista ut lite mer åt vilket håll som passar just dig inför höstens ansökning. Och till er hjälp så får ni jättegärna komma in till oss i huset på UM. Vi kommer erbjuda öppet hus, vi kommer erbjuda informationsmöte där ni får möjlighet att träffa studerande från de olika utbildningarna, lärare, företagsrepresentanter och även oss som genomför utbildningarna. Så ta gärna del av det också. Information om det får ni på hemsidan. Vad mer finns där att säga kring de olika utbildningarna innan vi... Nej, men jag tycker att vi har ingenting det viktigaste. Framförallt håll reda på de viktiga datumen då, för vad som händer nu framöver. Och då vill vi tacka för oss och för att ni har lyssnat och tittat på oss. Och har ni frågor, funderingar, tveka inte att höra av er till IUM. Ja, tack och lycka till med ansökningarna. Vi hoppas att vi ses på IUM. Ja, tack, hej.